Kammaren övergår då till att debattera infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraternas svar på interpellation 188 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, yrkesförare och trafiksäkerhet. Ordet går först till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, Thomas Morell har frågat mig om vilka konkreta åtgärder jag vidtar med utgångspunkt i den aktuella utredningen eller annars för att stärka trafiksäkerheten. Regeringens arbete med trafiksäkerhet utgår från nollvisionen, där ansvaret för trafiksäkerheten delas mellan de som utformar och de som använder transportsystemet. Svenskt trafiksäkerhetsarbete är framgångsrikt. Dödstalen i vägtrafiken har halverats sedan millennieskiftet. Regeringens beslutade trafikslagsövergripande nationella plan för transportinfrastrukturen för perioden 2018-2029 innebär en satsning på över 700 miljarder kronor. Det innebär ett väsentligt bidrag till trafiksäkerheten, bland annat genom mötesseparering av viktiga vägsträckor, underhållssatsningar, trimningsåtgärder samt forskning. Hastighetsöverträdelser och rattfylleriet är fortfarande utmaningar. Regeringen har stärkt trafiksäkerheten genom åtgärder såsom nykterhetskontroller i hamnar, skärpta vinterdäcksregler för tung trafik samt förbud mot att förare under färd använder sig av handhållen mobiltelefon eller annan kommunikationsutrustning som hållits i handen. Sverige är världsledande inom trafiksäkerheten och regeringen har fortsatt hög prioritet i detta arbete. Sverige står exempelvis som värd för en global trafiksäkerhetskonferens under februari 2020. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Och tack för svaret, statsrådet Thomas Eneroth. Trafiksäkerhet är så mycket mer än bara hastighet. Trafiksäkerhet är en komplicerad fråga och det omkommer ungefär 270 personer om året i den svenska vägtrafiken. Någonstans där ligger det i dagsläget. 270 individer. Varje dödsfall i trafiken är en förlust. Givetvis för den det drabbar och den familj, syskon, familjemedlemmar och vänner. Det är också en förlust för samhället. När vi hade den interpellationsdebatten förra gången så pratade vi just om hastighetsöverträdelser och där reagerade jag på statsrådets påstående att yrkestrafiken var de som körde fort, konstant och gjorde det mer än övriga trafikanter. Och det är sant så tillvida utav den utredning jag läste i alla fall att det finns delar av yrkestrafiken som kör för fort, dock inte alla. Utan det är väldigt många utav yrkesförarna som faktiskt kör i laglig hastighet. Eller lägre till och med. Idag så har man en bra uppföljning i åkerierna också för att se hur förarna ligger när det gäller utrullning och hur mycket man nyttjar fordon så att säga i effekt och såna här saker. Och uppföljningen sker då hela tiden löpande och månadsvis. Och de förare som ligger bra till på åkeriet de belönas i regel också utav åkeriägaren. För man strävar efter att åkeriet ska ha en låg energiförbrukning. Och att man ska ha en hög säkerhet i trafiken. För det är ju ändå på det viset också att fordonet i sig utgör ju en reklampelare för företaget. Det står ju i regel med stora bokstäver på fordonet var det kommer ifrån. Och det blir ganska snabbt en negativ anspegning på företaget om fordonet ständigt och jämnt ses i samband med höga hastigheter eller ligga nära framförvarande fordon eller vad det nu kan vara frågan om. Jag själv har under lång tid, jag i stort sett under hela mitt yrkesverksamma liv, arbetat med trafiksäkerhet på olika sätt. Antingen inom frivilliga organisationer i försvaret eller Motormännens Riksförbund. Jag har också jobbat 12 år på trafikpolisen och har i min vardag sett konsekvenserna av trafikolyckor. Hur det påverkar människor. Hur det också påverkar oss som var på olycksplatsen. För man går inte därifrån bara att ruska av sig. Har det varit barn inblandade så är det jättevärre. Så att varje trafikolycka är en tragedi.
Men ska man nå målet med trafiksäkerheten och vi ska minska antalet döda och skadade i trafiken så måste man se helheten. Det är inte bara hastighet. Vi har nykterhet och det beteende i trafiken, respekten för trafikregler, respekten för andra trafikanter där ute. Att jag håller avstånd och så vidare. Att jag använder bilbälte. Att jag förankrar godset om jag kör lastbil så att inte det kan trilla av och träffa någon annan trafikant. När man ska arbeta med trafiksäkerhet, och det fick jag lära mig ganska tidigt i de pedagogiska utbildningarna som jag gick, så var det väldigt viktigt att man inte, där man ville föra fram ett budskap till, att man inte slog den i ansiktet med ett hårt argument. För då var inte den mottaglig längre för det man ville ha sagt. Och lite grann den känslan fick jag i förra debatten när statsrådet då sa att yrkesförare generellt sett körde för fort. Och det blir lite fel angreppssätt, för det finns väldigt många av yrkesförarna som faktiskt kör lagligt. Och det är inte de man vill nå i första hand, utan det är de som bryter emot regelverket. Och jag vill ha en liten förklaring kring det från statsrådet. Tack. Tack för det. Då går ordet till infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack fru talman. Tack Thomas Morell. Jag uppskattar engagemanget för trafiksäkerhet. Det råkar också vara min hjärtefråga. Jag tror också att Thomas Morell förhoppningsvis omedvetet misstolkar vad jag sa i förra interpellationsdebatten. Vi pratade om stress i arbetslivet och den stress som inte minst lastbilschaufförer utsätts för. Det leder till att man faktiskt riskerar att hamna i ett läge där man kör för fort. Och det vi har sett och som både Transportstyrelsen och Trafikverket har redovisat, det är att enligt mätningar så är det ungefär 70% av den tunga trafiken som kör för fort. Och ett grundläggande skäl till det bedömer polisen själv är stress i arbetslivet. Det är en hård konkurrens i transportbranschen. Inte minst en konkurrens som pressas av otillåten, ibland olaglig cabotagetrafik. Det är tuffa marginaler, det är transportköpare som ställer hårda krav. Och det gör att väldigt många förare pressas till marginalerna. Det tycker inte jag är acceptabelt. Och jag tycker att på samma sätt som vi i Sverige arbetar systematiskt med trafiksäkerhet när det gäller infrastrukturens utformning. Det är ju det nollvisionen handlar om. Mitträcken, automatiska fartkameror, att vi försöker bygga infrastrukturen så att människor kan göra fel men det ska inte leda till dödliga olyckor. Där är vi framgångsrika. Så måste vi i samma andetag som vi pratar om de viktiga insatserna också säga just för yrkestrafiken att arbetsgivaren har ett ansvar. Att man har ett ansvar för vilken arbetsmiljö man har, vilka utmaningar man ställs inför. Politiskt tar ju vi ansvaret genom att nu har lyckats förhandla fram ett vägpaket, mobilitetspaketet i EU. Där vi får smarta färdskrivare, där vi digitalt kan övervaka och säkerställa att man faktiskt följer kör- och vilotidsregler bland annat. Där vi får bättre kontrollmöjligheter, där fordonen i cabotagetrafiken och i kombitrafiken måste återvända till det landet man kommer ifrån, att också förare måste göra det. Det gör att vi får schysstare konkurrensvillkor och där det är svenska åkerinäringen som gör ett fantastiskt gott jobb får bättre möjligheter att också kunna köra på ett vettigt sätt. Se till att ha råd att investera i modern flotta, inte minst nu när elektrifieringen slår igenom. Kunna se till att lastbilschaufförsyrket är ett attraktivt yrke och där inte stressen i arbetslivet och stressen i transportsektorn gör att man pressas till att göra fel. Utan att man faktiskt inser att det viktigaste är att man kör säkert och tryggt och kommer fram. Och det finns många åkare som tar ett stort ansvar för detta. Här tror jag det är viktigt att vi för den diskussionen med åkerinäringen och med branschen. Att både se till att vi klarar schyssta konkurrensvillkor men också vi ser till att man faktiskt har drägliga och bra arbetsvillkor så att vi kan locka fler till den viktiga transportbranschen. När det sen gäller trafiksäkerhetsarbetet generellt ska jag passa på då och säga både till Thomas Morell och till riksdagen och till alla som lyssnar att i februari 2020 så står Sverige värd för världens största trafiksäkerhetskonferens. FN har gett oss uppdraget att hålla en Global Ministerial Meeting of Road Safety där 90-tal ministerledda delegationer kommer hit och pratar trafiksäkerhet och nya planer för det kommande 10 årens trafiksäkerhetsarbete internationellt. Och man kommer hit till Sverige för att lära. För att vi är framgångsrika. För att vi är nu nere, jag tror att senaste siffran är 205 omkomna.
Det är all time low och det är ett gott tecken. Låt oss hoppas att det också håller under året nu. För det visar att vi är på rätt väg med alkoholkontroller, med hastighetskontroller, med förebyggande arbete, med nollvisionsarbetet. Här är vi långt framme. Låt oss då se till att också arbetsvillkoren, inte minst inom yrkestrafiken, är sådana att man känner att man med trygghet kan följa de trafikregler som Tack. Finns. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jo, vi ligger väldigt bra till i år. Om man nu kan säga att 205 döda är bra, men det är på rätt väg. Vi går trots allt emot den värsta trafikhelgen också. Jul och nyår, den kan ställa till det lite grann. När vi pratar om, vi går tillbaka till den yrkestrafiken, för den ligger ju mig varmt om hjärtat. Och jag vill nog påstå att väldigt många av de svenska åkerierna jobbar hårt för både regler efterlevnad och att förarna ska föregå med gott exempel ute. Och man har månatliga genomgångar med sina förare så att man ser då hur de ligger till. Och jag skulle hemskt gärna faktiskt ha tagit med mig statsrådet till ett mycket välskött åkeri. Det är inte så långt härifrån. Jag brukar träffa dem då och då. Jag har varit där och haft utbildningar vid flera tillfällen. Där man får se hur de verkligen arbetar både med trafiksäkerhet och regler efterlevnad och sådana saker. Känns lite fel att säga generellt då att förarna kör för fort. För där ligger man verkligen på för att det ska vara enligt bok när man är ute och kör. Men sen ser vi också då att det finns exempel ute på vägen där det definitivt inte följer boken. Och bara för några dagar sedan så tog trafikpolisen, de stoppat två av fordonen. Det tredje var skärmmarkerande som man brukar säga för han har kört upp i en cirkulationsplats och bestående där. Men det var från samma åkeri. Jag ska ta några exempel på vad de här förarna hade lyckats med, de här tre förarna. Man har kört sträckor upp till 130 mil, vilket är en omöjlighet om man ska följa reglerna och köra vilotider. Och en hade på fyra dygn kört 243 mil och den sammanlagda körtiden under perioden var 49 timmar och 18 minuter utan godkänd dygnsvila. Utan godkänd dygnsvila. Och när polisen stoppade en av de här förarna så hade han en körperiod på 19 timmar och 54 minuter just där vid stoppet. Och då hade han kört 102,3 mil. Och vid tidigare tillfälle så hade föraren kört 25 timmar och 39 minuter, 122,1 mil, med en total dygnsvila på 3 timmar och 23 minuter. Jag tror ingen i den här lokalen vill möta en sån förare ute på vägen som har vilat 3 timmar på en 24 timmars period. Och hur är det möjligt då? Jo, man skaffar flera sådana här. Det här är mina. Två är gamla, ett är nytt. Och då kör man med ett kort med mitt namn då. På dagen. Och så har man två falska kort att köpa på natten. Och eftersom trafikpolisen ligger hemma efter Bolibompa så finns det ju ingen risk att de blir stoppade där ute. Och det är ofarligt att köra på två falska kort och så kör man mitt kort på dagen. Och på det viset så rundar jag hela systemet och så kommer man upp i de här siffrorna. Nu kunde polisen slå hål på det här, som väl var. Och det här är ett svenskt åkeri. Men det följer ett ganska tydligt mönster. Om man tar in förare, i det här fallet så var det från ett rumänskt bemanningsföretag. Och de får betalt per mil. Och anledningen till att polisen stoppade den första bilen, det var att det gick alldeles på tok för fort på vägen. Så det var ingångsvärdet för polisen med första stoppet. Och då ser man vad effekten blir när man betalar förare per mil. Man delar ut ett antal förarkort och då får man den effekten att det går alldeles för fort, det går alldeles för länge och det skapar oerhörda risker och framförallt det bryter ner den sunda konkurrensen. Det här duger inte och därför så måste vi få mer vass kontroll ute på vägen för att säkerställa trafiksäkerheten och för att också säkerställa den sunda konkurrensen. Tack. Tack för det. Då går ordet till infrastrukturminister Thomas Eneroth. Varsågod. Tack fru talman. Tack Thomas Morell. Jag tror inte vi har någon olika uppfattning. Det är lite undra att säga till en sverigedemokrat. Vi brukar ju tycka väldigt olika. Men när det gäller trafiksäkerhetsarbetet, det är självklart. Det är högsta prioritet för regeringen. Och det är ett av skälen till att vi också har tillsatt utredningen om effektivare kontroll över yrkestrafik. Ett initiativ som jag har tagit för att se till att vi kanske tillskapar i Sverige en yrkestrafikinspektion. Vi har nu öronmärkta pengar till polisen för att kontrollera inte minst cabotagetrafiken. Vi har ökat kontrollmöjligheterna mer än någonsin under den här mandatperioden. För att inte tala om
insatserna med klampning, sanktionsavgifter. Ja, väldigt många av de verktyg som numera finns för att kontrollera yrkestrafiken fanns ju inte för bara ett antal år sedan när vi hade en borgerlig regering som inte överhuvudtaget brydde sig om den olagliga verksamhet som faktiskt fanns på vägarna och som pressade svensk åkerinäring. Men jag vill ändå passa på att säga, för att det är ju ändå de exempel som Thomas Morell tar upp visar ju också att det här finns ju ett arbetsgivarperspektiv där man som arbetsgivare också har ett ansvar för den arbetsmiljö som chaufförerna utsätts för, den beroendeställning man är utsatt för. Och jag märker att Sverigedemokraterna ofta undviker den diskussionen och säger att det handlar om kontroller på väg. Vi ska öka kontrollerna på väg, det är självklart. Vi ska se till att det blir både digitala kontroller och personliga kontroller ute i ökad utsträckning. Det är viktigt. Men man kan ju inte komma ifrån att det också finns ett perspektiv som handlar om vilken stress chauffören också utsätts för. Och då kommer vi in på frågor som rör Arbetsmiljöverket, deras resurser. Förutsättningar för regionala skyddsombud. Ämnesområden där Sverigedemokraternas egna engagemang har varit väldigt lågt och där man inte har sett behovet av ökade resurser för vare sig arbetsmiljöforskning eller arbetsmiljöarbetet. Här skulle jag hoppas att man bytte uppfattning och såg behovet av att också titta på arbetsgivarnas ansvar framöver. För vi kommer att behöva fler chaufförer framöver. Vi kommer att behöva fler som arbetar inom transportsektorn. Och det är inte attraktivt att jobba i transportsektorn om framtidsvisionen är att vara på en rastplats, sova i hytten, laga mat utanför till underbetalt lön, så som det varit bilden av chaufförsyrket under lång tid. Det är därför vi jobbar på europeisk nivå, på svensk nivå, för att se till att skapa bättre villkor för yrkestrafiken. Jag besöker ju väldigt ofta åkerier. Ett av mina favoritåkerier i Avesta är Ernst Express, som lyckas vara attraktiv arbetsgivare, investera i en modern flotta, är med och också utvecklar transportnäringen med till exempel elvägsförsöket. Och samtidigt är väldigt angelägen om att vara en föredöme när det gäller både moderniseringen av flottan och inte minst lagligheten. Och jag tror att det gäller för oss att värna de goda åkare som finns. Och det är väldigt många som vill göra rätt. Och då ska de ha rätt till schyssta konkurrensvillkor. Så att de också kan fortsätta bedriva en bra arbetsmiljöpolitik gentemot sina anställda. Avslutningsvis, när det gäller trafiksäkerhetsarbetet, så vill jag ändå passa på att säga att en av de viktigaste insatserna i närtid, det handlar om både kontrollverksamheten men också hur vi bygger infrastruktur. Och när vi nu gör stora omfattande investeringar i svensk infrastruktur, så kommer vi att lägga någonstans mellan 9 och 10 miljarder kronor på bland annat mittseparering. Det vill säga för att undvika frontalkollisioner. Det är någonting som räddar liv. Måtte nu siffran 205 vara någonting som håller. I så fall så är det den lägsta siffran någonsin mätt när det gäller antalet dödade i trafiken i Sverige. Det är en framgång för svensk trafiksäkerhetsarbete och det är någonting vi i så fall ska vara väldigt stolta över. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack så mycket statsrådet Thomas Eneroth. Jag vill inte vara den som är pessimistisk, men jag tror inte det håller över jul och nyårshelgen, tyvärr. Erfarenheten visar att det kommer att ske ett antal olyckor. Hur som helst, trafiksäkerhetsarbetet är viktigt. Det är många åkerier som faktiskt gör ett enastående arbete för att verksamheten ska gå enligt regelboken, att det ska vara säkert för förarna. Det finns många åkerier som gör ett fantastiskt jobb. Och jag var på ett i helgen faktiskt här i Stockholm. Och det hade vi det var en YKB-utbildning som jag var med på där. Då hade vi en diskussion om det här vikten med att hålla hastigheter, att uppträda som goda föredömen i trafiken och såna här saker. Och där var arbetsgivaren oerhört tydlig gentemot arbetstagarna. Det är prio ett i verksamheten, så är det att följa regelverket och att man visar hänsyn till andra trafikanter. För det skadar varumärket annars om man inte gör det. Så att jag vill nog säga att väldigt många av de svenska åkerierna försöker faktiskt ha en bra både arbetsgivarroll men också en trafiksäkerhetspolicy. Problemet med det åkeriet som är i det här fallet, det vill jag inte kalla för arbetsgivare, utan jag vill snarare benämna det som slavdrivare när verksamheten bygger på det här. För man tvingar människor att köra långt mycket mer än vad kroppen klarar. Och vid förhöret här så somnar ju faktiskt föraren.
Och det har jag själv varit med om en gång när vi också tog en som hade kört i 55 timmar att somna. Och det går inte att ha den typen av förare ute på vägen. Det kan vi vara överens om. Jag är glad över att min hals höll. Det var lite skrovligt. Jag vill passa på att önska talmannen en god jul och gott nytt år. Och likaså till statsrådet och övriga deltagare inne. Tack så mycket. Tack för det. Och vi önskar naturligtvis detsamma. Men nu ger vi först ordet till infrastrukturminister Tomas Eneroth för ett avslutande inlägg. Varsågod. Tack fru talman. Tack Thomas Morell. Det finns en utmaning i att fortsatt pressa ner antalet skadade och döda i trafiken. Det handlar både om infrastrukturens utformning. Det handlar om övervakningsmöjligheter. Det handlar om ny teknik, hur vi använder den. Geofencing och digitalisering ger ju ökade möjligheter, på tal om smarta färdskrivare, att faktiskt få bättre flöden i trafiken och samtidigt sänkta hastigheter. Så att här är jag ändå optimist när det gäller möjligheten att minska antalet skadade och döda i trafiken. Men det handlar också om arbetsmiljöansvar, om arbetsgivarens ansvar. När 70% i yrkestrafiken kör för fort, så är det ju någonting grundläggande som är fel. Och jag tror att det handlar om oschysst konkurrens, stress i arbetslivet och brist på tydlighet i vilka regler som gäller. Här finns en läxa att göra också för svensk åkerinäring. Och här jobbar man ju aktivt genom Fair Transport 2.0 på ett väldigt bra sätt med att stärka både förtroendet för åkerinäringen men också engagemanget hos samtliga åkare. Och kan transportköpare låta det vara riktmärket vi köper av transporter, så kommer det att gynna de seriösa åkare som vi känner väldigt många av dem, som lägger tid och kraft på att både vara goda arbetsgivare men också kunna investera i moderna flottor för att minska klimatpåverkan från yrkestrafiken. Jag vill passa på också avslutningsvis inte bara tacka för interpellationsdebatten utan önska talmannen, riksdagens personal, riksdagens ledamöter en riktigt god jul. Och jag hoppas att vi får det trivsamt och att alla tar det lugnt i trafiken. Och så ses vi på barrikaderna igen framåt januari. Tack för idag. Tack för det. Och vi önskar naturligtvis detsamma till infrastrukturministern. Och debatten med anledning av interpellation 188 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, yrkesförare.